Oh, I never know. Hemma mot Kalmar senast. Det blev en låst och tillknäppt match under den första halvleken med få målchanser. Abga Barsom har placerat som högerytter av Zoran Lukic. Det är Barsom som levererar inlägget mot Babi Stefanidis som spelade på topp. Stjärtenauden var bänkad i Djurgården. Notabelt också att Stefan Bergtoft fick plats i startelvan hos nästa laget från Stockholm. Helsingborg med första halvlekens bästa målchans. Mattias Lindström i skottet rakt på Andreas Isaksson. En låst och tillknäppt match. Det var mycket kamp på mitten av mittfältet under den första halvleken. Öppnade upp sig i den andra. Djurgården bytte in Yannick Bapoppa. Abga Barsom väggar sig fram efter högerkanten. Barsoms skott. Däremot blockerat av ett Helsingborgsben. Peter Graulund fram till sydafrikanen Mgnomi. Isaksson med en perfekt tajmad utrustning. 10 minuter in i andra halvlek. Lindström. Hutchinson. Inte Gustav Andersson. Och en mycket fin räddning där Andreas Isaksson sträcker ut i sin fulla längd. Dessutom håller han den retur som senare kommer. Men titta på Isakssons fina räddning på Gustav Anderssons nick. Sista 50 minuten. Stefanidis till Barsom. Conny Rosén sträcker ut i Helsingborgsmålet. Trots att Barsom inblandade i en del situationer så var han inte någon av Djurgårdens mest framträdande spelare. 73 minuten. Barsom. Nu i straffområdet. Arning lyfter in bollen. Denauden som byts in vinner närkampen med Jesper Jansson ner till Andreas Johansson som är mål för tredje matchen i rad. Starkt av Denauden i luften när han nickar ner och Andreas Johansson rullar kallt dit bollen för Djurgården. Helsingborg jobbade och slet fram till en kvittering. Och laget fick utdelning. Graulund fram till Jesper Jansson som spelar bollen rakt upp i krysset. Kvitterar. Det slutar 1-1 på Olympia. Ja, det var det väl. Det var en av få gånger när man är uppe i straffområdet så... Det var bara att vända och trycka dit den. Och bra träff, annars brukar det vara på huvudet. Ja, men det är svårt att komma till på huvudet nu för tiden när man har en gubbe som i stort sett bara går på kropp då. Hur tycker du det defensiva fungerar då? Tycker det fungerar alldeles utmärkt. Vi tappar lite där på målet då. Jag vet inte, han får vinna duellen lite mot mig och sen så har vi ingen som tar Andreas Johansson. Helsingborg-Djurgården alltså, rättvist resultat? Ja, det tycker jag faktiskt. Jag tycker att Helsingborg också kom väldigt bra tillbaka i en forcering här på slutet där de visar att det inte är konditionen det är fel på som man en del har påstått. Tuff match? Ja, mycket. Det var mycket närkampsspel, det var mycket tätt, lagdelarna höll bra ihop och det skapades inte så. Auden dansade en sommar.